On va dans le cours, on échappe l'arme. On va aller là. Un compte signal. Tu veux que l'on t'aille? Yo, yo. Non, t'es sorti, bon, t'es son corps. Det finns alltså väldigt mycket fackförbund. Så det här är metall. Metallarbetarna, så ser vi A-kassa här. Industri- och byggfacket. Oj, nu får vi... Nu är det skyddsplats här. Oj, det var inget fint. Liten. Tung. 99 är den här byggd. Vi satt i efterhand i huset då. Ser ut att vara ett kontor här va? Måste det vara. Då åker vi ner. Ser man hisskojen här bara. Det var en liten hiss där. Tror hon kanske håller på att bygga om någonting i hiss eller kräsa upp. Det är därför det är skyddsplast. Var väldigt liten. Och långsam. Ja, inte jättelångsam. Man ser farten där till man bakom dörren. Det är ingen ekodisk. Det är en annan del. Så. Och jag tycker det är för tungt här som du går. Ska se. That's it.